Vi räknar med att alla ska ha kommit upp. Skulle komma upp hit och inte till ett annat ställe. Det är spillvärv vi ska prata om. Didrik Fält heter jag, kommer från Öresundskraft. Där jag annars jobbar med solceller och energieffektivisering. Idag ska vi prata spillvärme. Och vi har tre intressanta föredrag vi ska lyssna på. Och om ni tittar här så är det faktiskt tre olika benämningar också. Man säger spillvärme, man säger restvärme och man säger industriell symbios. Och man kan väl säga, man kan inte säga att det är samma sak, men de hör väldigt mycket ihop i alla fall. Testa nästa bild. Sverige är ju bäst på att ta vara på spillvärme från industri. Det känner säkert alla till. Siffran här är från 2008, men det är ungefär, ja, ungefär samma siffra idag. Och jag läste här innan att Skåne har 680 GWh spillvärme ungefär från industrier. Och enligt Länsstyrelsens senaste rapport så skulle det finnas en möjlighet att fördubbla den siffran. Och nu ska vi höra lite olika föredrag som ger goda exempel och lite råd om hur vi kan få mer spillvärme i näten. Men innan det så ska jag faktiskt testa er kunskap i spillvärme. Nu blir ni nervösa, va? Och nu ska ni... Är det spillvärme eller restvärme? Det är spillvärme nu. Nu är det bara spillvärme. Ja. Och när jag visar en bild här så ska ni försöka lista ut vad det är jag tänker på. Något förslag? Odling. Odling, ja precis. Inte vilken odling som helst, utan det är Findus i Bjuv som har planer på att odla jätteräkor med hjälp av spillvärme för att vara för någonting. Kylkompressorer, ja precis. Den kunde ni jättebra. Då tar vi nästa bild. Och det är Vega Fish, tror jag de heter, som ska sköta räkodlingen. Spillvärme från kompressorerna är rätt så avsevärd. Jag tror de ligger på 1 megawatt styck, kompressorerna till fryshuset. Så det blir lite värme av det. Nu då? Tomatodling i Mörrum. Ja, fantastiskt. Jättebra. Tomatodling i Mörrum. Spillvärme kommer här från pappersbruket. Och det är faktiskt så att Sverige importerar 87% av alla tomater som vi äter. Resten odlar vi själva, alltså det vill säga bara 13%. Och jag tror också siffran för paprika är någonting på 0%. Allting importeras. Och det vill man ändra på vissa håll. Och jag tror även faktiskt Findus ska odla tomater. Vad har vi där? Ska vi gissa staden? Landskrona, precis. Fiskodling, det är av sorten tilapia som är en afrikansk fisk. Matfisk och spillvärme kommer här från återvinning av blybatterier från Boliden. Ett utmärkt exempel. Vad säger vi här då? Vad tänker jag på nu? Spillvärme, eller hur? Kärnkraften släpper ut 140 terawattimmar under ett normalår i Östersjön. 140 terawattimmar, det är lika mycket som hela vår elförbrukning i Sverige. En fascinerande spillvärmekälla som vi inte tar tillvara. Det finns faktiskt en forskare som hävdar att algblomningen startar vid Forsmark varje år och flyttar sig sedan ut i Östersjön för att restvärmen är så pass stor i havet. Och vad tänker ni på nu då? Det är Kemira som mottog 2014 års E-Prize för sitt energiarbete. Och Kemira som har levererat av spillvärme till fjärrvärmenätet i Helsingborg under 40 års tid. Och med det så ska jag avsluta med den här bilden. Och vad tänker vi på nu? Semester. Semester, säger någon, ja. Svampskog. En del säger symbios, ja precis. Och då googlade jag upp vad symbios står för. Och det har jag faktiskt skrivit ner här. Då ska vi se här om det stämmer.
Biologisk interaktion där två olika organismer lever tillsammans i nära förhållande med någon slags effekt. Positiv eller negativ. Och då vill jag veta, Fredrik och Tommy, i dessa spillvärmesamarbeten, är den positiv eller är den negativ effekten? Välkomna upp, Fredrik och Tommy. Första föredraget. Tror du jag fixar detta då? Ni kan bara titta på svamparna där så länge så... Jag tror vi behöver hjälp. Jag har inte, sån här... jag har inte så modern version av PowerPoint. Så. Där har vi. Varsågoda. Tackar. Vad bra. Ja, vi var 12 civilingenjörsstudenter i industriell ekonomi på Mälardalens högskola i Västerås som gjorde en studie. Vi är två av dem. Studien handlar om nyckelfaktorer i restvärmesamarbeten och fokuserar på industriellt restvärmesamarbete. Anledningen till att vi pratar lite grann om restvärme och just har gjort den här studien tolkar vi som att det kommer från den globala resurseffektiviseringstrenden vi ser. Och det finns ganska mycket goda exempel redan av restvärmesamarbeten som har kommit till av lite olika anledningar, lite beroende på hur gamla de är. Men det är effektiviseringar som sen har gynnat fjärrvärmeföretag, industriföretag, men framförallt fjärrvärmekunder. Och vi vill berätta lite grann om några avgörande moment för långsiktig hållbarhet i de här tänkta effektiviseringarna för att de här förhållandena mellan parterna ska funka. Ja, översikt av presentationen. Kommer prata lite om syftet och hur projektet kom till. Och vad vi gjorde för att undersöka de här samarbetena. Fokus ligger egentligen på att vi vill förklara lite om faktorer i avtal och affärsmodeller runt de här restvärmesamarbetena och belysa lite erfarenheter från de befintliga samarbetena. Och i slutändan så vill vi uppmärksamma lite förutsättningar som man kan tänka på innan man startar restvärmesamarbeten. Ja, lite gammal data kanske vi har, men ungefär 5 terawattimmar restvärme per år tar de svenska fjärrvärmenäten och motsvarar ungefär hälften av industrins totala potential som kan användas för just det här syftet, i alla fall direkt ut på fjärrvärmenätet. Man bör använda de här befintliga samarbetena för att kunna skapa nya och framförallt underlätta för att göra de här avtalen, ta fram prismodeller och så vidare. För att i slutändan hjälpa fjärrvärmebranschen med att hitta lite nya lönsamma affärsmodeller. För att nå energimålen som vi har i Sverige så ser vi och andra det här tillvaratagandet av restvärme från industrin som ett ganska viktigt steg. Och för att nå en fördubbling av restvärmeanvändningen till 2030 så har länsstyrelserna genomfört ett ganska stort grundprojekt som kallas LEX med fokus på kartläggning av värmesamarbeten av olika typer. Och därifrån kom vårt uppdrag och tillsammans med Ylva Getrang på länsstyrelserna så har vi kommit fram till vad vi ville göra med den här studien. Målet med studien var att kartlägga de här befintliga samarbetena och hitta faktorer som har blivit betydelsefulla för dem och som har gjort att samarbetena har kunnat fortsätta och liksom, verkar fortsätta ytterligare några år till åtminstone.
Och vi gjorde som så att vi började med att vi ville ha en stor intervjustudie. Det blev 25 aktörer som vi intervjuade, både leverantörer av restvärme och mottagare av restvärme, alltså industrier och fjärrvärmeföretag. Och vi ville ha en bild av upplevelsen, hur det är att ha ett sånt här samarbete. Och då vill vi träffa så många som möjligt. Några har vi gjort telefonintervjuer med som det har varit lite krångligare att prata direkt med, typ om man kommer långt upp i norr. Sen har vi också gjort en överskådande enkät där vi har lyckats täcka in en större grupp med aktörer. Och där vi ser att vi har fått en ganska heltäckande bild av Sveriges olika restvärmesamarbeten. Kan ni se lite grann på bilden där? Ganska bra geografisk spridning tyckte vi, men också bra spridning mellan olika typer av industrier och så vidare. Ett flertal stora restvärmesamarbeten undersökte vi som låg på mer än 100 gigawattimmar per år. Men vi har också hela spektrat egentligen ner till de små med mindre än 20 gigawattimmar restvärme per år. Ganska stor bredd bland industrierna också, både jättar och lite lokalare företag som levererar. Och ganska olika värmeintensitet också. Och då pratar vi om allt från oljeindustri till stålindustri och kemisk industri. Ja, det är nästan svårt att sätta liksom namn på varje industri, för varje industri har ganska olika förutsättningar. Och det är just de här olika förutsättningarna och beslutsprocesserna som de här företagen har som gör att det kan tyckas jobbigt liksom att skapa restvärmesamarbeten, för man måste komma överens med just den industri man har på orten, eller dem. Men den gemensamma nämnaren är ändå att man vill bli effektivare och man vill tjäna pengar på att ha gjort den här effektiviseringen. Ja, okej. Okay. Och då är det så, vi har fokuserat mycket på avtal och affärsmodellerna i restvärmesamarbetena, för oftast där skon klämmer. Som Tommy sa så är det att man vill ju tjäna pengar, och det är oftast det som är ett av målen i de här affärssamarbetena utöver de miljömässiga målen. Så det är fyra punkter jag tänkte ta upp. Och den första är då prissättningen, och det är också en väldigt avgörande del i affärsmodeller vid restvärmesamarbeten. Och då finns det då fem olika prismodeller som vi identifierat i med hjälp av de här intervjuerna. Och den första är marginalkostbaserad prissättning, och där betalar energibolaget den kostnad som det hade kostat att producera fjärrvärmen själva. Medan en mittprissättning är en slags blandning där man kollar på kostnaden, vad kostar det att producera restvärmen och vad kostar det att producera fjärrvärmen, och så hittar man någonting däremellan. Jag ska även notera att man tar även hänsyn till investeringskostnaden i det här fallet i mittprissättningen. Och det betyder att om man går in med större investeringskostnad så har man då till fördel i prissättningen, som ofta kanske är mot energibolag som tar den större delen. Jag kommer komma in mer på det senare. Sen finns en indexbaserad prissättning, och det är då att man följer vissa index. Det kan vara fjärrvärmeindex eller ett konsumentprisindex. Och det är då att man ligger lite steget före i framtiden. Och där då för att skapa en slags långsiktighet och enkelhet i det hela. Man blir inte lika beroende av exempelvis bränslepriser och så vidare. Sen har vi en säsongsbaserade. Den är nästan identisk mot marginalkostnadsbaserad prissättning, bara att den är mindre dynamisk. Man tittar på ett vinterpris, ett sommarpris, eller man kan kolla på månadspriser också. Det är lite upp till aktörerna. Sen har vi även en överskottsprissättning, och den är ganska ovanlig. Vi har inte sett den i så många fall, men det är så att då delar man på vinsten som man får från fjärrvärmekunderna. Och det här skapar ett litet extra incitament från industrin bland annat att trycka ut så mycket restvärme till fjärrvärmebolagen, då man kan få en större del av vinsten om det blir någon då. Ska vi se här.
Den andra punkten som hade då var investeringskostnaderna. Och det vi har sett är då att energibolagen tar ofta en större del av energi, eller investeringskostnaderna. Och det är just för att det är en del av deras verksamhet att leverera värme till sina kunder. Industrierna har en huvudverksamhet där de fokuserar på att leverera någon slags tjänst eller produkt. Men sen så får de då den här restvärmen som de vill leverera och ta del av. Men det är inte deras högsta prioritet. Så därför har vi sett att energibolagen har en tendens att ta en större del av investeringskostnaden. Och det speglar lite de andra två punkterna också då. Fördelningen speglar ett ekonomiskt risktagande. Och där kommer det även tas upp att de kommunala bolagen, om man är kommunalägt energibolag, så har man kanske ofta lite högre tolerans mot längre investerings- eller återbetalningstider jämt emot vad industrin har. Ja, tack. Och sen så, precis som jag berättade, så är kärnverksamheten, den skiljer sig ganska kraftigt åt mellan energibolagen och industrin. Den tredje punkten är avtalstid, uppsägningstid och leveranskrav. Och då är det så att avtalstiden är ofta beroende av uppsägningstiden, investeringskostnadens återbetalningstid och samt chansen att omförhandla priset under den här tiden. Och det jag har sett då att det är väldigt vanligt att man har ungefär 10 år i ett samarbetsavtal, att man sluter avtalet på 10 år. Och då varierar det lite på de här faktorerna jag sa. Och sen så finns det då olika uppfattningar mellan industrierna, och det är också kopplat till dessa tider med att man går in lite olika inställningar till de här samarbetena. Industrin, det är ändå en sekundär verksamhet för dem, medan det kan vara en större del av huvudverksamheten för ett energibolag. Och sen så finns det även att energibolagen har oftast större utsträckning mottagningsplikt än vad industrin har. Och detta är för att industrin, det ska finnas ett stort incitament för industrin att leverera restvärme till ett fjärrvärmebolag eller ett energibolag. Och det ska finnas ett större incitament för energibolaget att ta emot den här restvärmen som industrin vill leverera. Jag kommer gå in lite på just det här med det finns en viss stolthet som vi uppfattar bland energibolag. Man vill ofta ha saker inom sitt eget staket. Och sen så då, den sista punkten är kontraktförpliktelser. Det kan låta lite enkelt, men enkelhet, tillit och god kommunikation är något som vi tycker har präglat de goda samarbetena. Och det menar vi med att varje samarbete är på något vis inte identiskt med något annat. Och det betyder att man måste skräddarsy varje samarbete för att det ska bli lyckat. Jag tänkte inte läsa upp citatet eftersom vi har lite begränsat med tid, men det är ungefär det jag vill säga. Och några snabba erfarenheter från de respondenterna som har stått fram då. Och det är då att god kommunikation, driven personal och ömsesidig förståelse är någonting som är jätteviktigt, tycker de. Och det ska vara lönsamt, det är en win-win. Man måste vara ärlig och säga att vi vill tjäna pengar och ni ska tjäna pengar. Och hur löser vi det här tillsammans? Finns det osäkerheter om man kanske inte litar mycket på den andra parten, då kan man ta in en extern konsult som gör det här mer rättvist och som kanske har en bättre koll på hur resten av samarbeten fungerar. Sen så om man går till, det finns då lite erfarenhet som man är inte jättenöjd, och det är då som vi pratar om att man vill ha saker innanför sitt eget staket. Energibolagen kanske inte vill vara lika produktionsberoende från industrierna, och då väljer man att investera i större kapacitet själv istället för att vara beroende av industrier som ska leverera resten. Och man kan då ta nytta av den här maktpositionen då, om man får ett mindre beroende av andra aktörer. Och några hinder då som finns i de här restaurangsamarbetena är då att det är tidskrävande. Man måste gå fullt in för att få det att fungera bra. Och sen så, som jag berättade för, det finns lite olika synsätt på investeringen. Energibolag kanske har mer, det är mer riktat in i deras huvudverksamhet än vad kanske industrin har. Och sen finns det produktionsvariationer inom industrin. De kan inte reglera sin produktion med tanke på restvärmen. Det är en sekundär bieffekt kan man säga av deras produktion. Så att de är en lågkonjunktur, tänker inte de höja sin produktion för att höja restvärmen. Det kan man nästan förstå. Jämt emot vad energibolagen kanske vill ha hög restvärme på vintern, vilket kanske inte industrin kan förhålla sig till. Och sen då osäkerhet kring prissättning, och det finns väldigt många olika prissättningsmodeller som jag nämnde tidigare som är svåra att få grepp om. Och som sagt, det är där kanske skon klämmer ibland.
Och sen så har vi ett citat som vi tyckte var bra också, med ett bra samarbete föds nya idéer. Och vi tycker att vi har sett att vid de lyckade samarbeten så har man oftast nått väldigt mycket längre än andra samarbeten. Och det är just för att man vågar driva på nya idéer och är innovativ i sin process och vågar satsa. Så några slutsatser, ja. Och några slutsatser som vi har, eller målet då var att belysa faktorer för restaurangsamarbeten. Och det vi har sett som är viktigast då i de här restaurangsamarbeten är då att man är driven och engagerad. Vi pratar ofta om eldsjälar. I de lyckade samarbeten finns det oftast en eller två personer i våra aktörer som har en eldsjäl som driver det här hela. Sen finns det alltid folk som hänger på den här eldsjälen. Det måste vara ett delat ekonomiskt risktagande. Inte i alla fall, vi kanske inte tar upp ett exempel sen, men det är fördelaktigt som vi har sett. Sen en win-win-situation, och det ska man vara öppen med, att båda måste tjäna pengar, annars finns det väldigt låga incitament för att ingå ett restaurangsamarbete. Transparens och öppenhet, tillit och enkelhet, och sen just att kunna se långsiktigt också och ha en god kommunikation är något som aktörerna värderar väldigt högt. Och sen citatet handlar mycket om att man ska inte bygga sina avtal på högvis med avtal, utan det ska finnas någon slags tillit till andra parter där man kan ha en enkel lösning som främjar just den här innovationen och drivet i samarbetena. Det var allt vi hade att ta upp, så frågor och diskussion. Har vi någon snabb fråga? Så har jag en jätteenkel fråga till er. Mm. Vad till förvarning, restvärme eller spillvärme? Vad ska man kalla det? Ja, restvärme låter ju mer positivt. Då ändrar vi titeln på dagens arena till restvärme. Ingen mer fråga? Då tackar vi Fredrik och Tommy. En applåd till, tycker jag. Och så kallar vi upp nästa föredragshållare som är Ellen Karp och Mattias Örtenvik. En från Malmö stad och en från E.O. Och så ska vi få höra om industriell symbios i Malmös hamnområde. Har ni några frågor på det, kan vi ta dem innan nu istället? Nej, vi tar dem efter. Sådär, den är avstängd nu då. Den är satt väldigt stort. Ja, precis. Så. Ja. Det var droppen knappen efter. Mm. Så, varsågod då. Bra. Nu ska vi se, hörs jag? Nu hörs jag. Ja, som sagt, jättebra presentation tycker vi, och väldigt intressanta slutsatser som jag kan skriva under på flera stycken som vi arbetar med också. Som sagt så representerar vi staden och energibolaget E.ON här idag, och vi samarbetar i en mängd olika stadsutvecklingsprojekt. Där ett av de projekten är att jobba med hur vi ska öka resurseffektiviteten i Malmös hamnområde. Där vi med flera aktörer arbetar. Och jag tänkte berätta lite om området och varför vi är där och arbetar. Samt hur vi driver den här utvecklingen framåt. Och sen får Mattias berätta lite om ett nytt projekt och E.ONs roll och insatser i den planen framåt. Är tanken. Vi ser. Vilken tryck man på? Jag trycker på datorn, tror jag. Ja, okej. Okay. Ja, okej. Okay. Ja. Då ska vi se. Här är då Malmö. Jag gissar att de flesta av er känner till Malmö. Hamnområdet är inringat i rött. Det är ett ganska stort område som utgör en liksom väsentlig del av staden. Den här kartan är ganska gammal. Men i alla fall så ser man hur det ser ut. Och staden växer ju hela tiden utåt hamnområdet, vilket gör integrationen mellan stad och hamn väldigt viktig. I många områden i Europa så flyttar man hamnar ut från städer så att de inte längre integreras med staden, men det har man valt att inte göra i Malmö. Och det beror lite på hur man vill identifiera sig, om man vill vara en stad med hamn eller om man vill vara en hamnstad. Och Malmö har väl alltid varit en hamnstad, så att
att integrationen mellan stad och hamn fungerar är väldigt viktig. Och i och med det här att staden växer utåt så ställer det allt högre krav också på de aktörer som finns i hamnområdet. Malmö hamn har en unik position i Europa, vilket också gör att den är utpekad som ett riksintresse. Och den är en stort nav för logistik, men också en nod i infrastruktur. Vilket gör det till ett väldigt intressant område. Om ni ser på bilden så längst upp, ett stort område som också är fyllt med vatten. Och det är norra hamnen som idag är mycket mer uppfyllt än vad som visas på kartan. Men det är ett område som är oexploaterat idag och ska utvecklas inom de kommande åren. Det skapar stora möjligheter då. Och här är en visionsbild för just norra hamnen. Där man kan se en logistik- och industripark i mitten, vilket är tanken då att utvecklingen ska gå emot. Intressant är att det är 450 000 kvadratmeter som egentligen är ett oskrivet papper. Så att genom att planera rätt från start så kan man få stora eller fördelaktigheter för industrier och för staden ekonomiskt och resursmässigt genom att förlägga de här verksamheterna på rätt plats. Så att utbyte kan ske mellan de olika verksamheterna. Ja, så kort då, varför vi arbetar i Malmös hamnområde. Som sagt, så Malmö är en nod och ett riksintresse. Hjärtat av energiproduktion och avfallshantering finns här. E.ON med flera produktionsanläggningar. Sysa, VEA Syd som gör står för flera försörjningssystem i staden och vi har även andra intressanta aktörer med intressanta flöden i hamnområdet. Det är också en god mix av aktörer, så aktörerna har olika kärnverksamheter vilket skapar en intressant blandning och det finns då möjligheter för utbyte. Och sen som sagt så är det ett industriellt utvecklingsområde. Den här oexploaterade ytan skapar ju möjligheter för att planera rätt från start som sagt och för flera nya verksamheter att etablera sig beroende på vad det finns för resurser eller vad de har avsättning för restresurser till exempel. Och hur har vi då drivit den här utvecklingen? Vi i Malmö jobbar väldigt mycket med externt finansierade projekt för att driva utvecklingen framåt. Och det har vi även gjort i hamnområdet. Vi började 2012 med ett projekt som heter E-Harbors, som är ett Interreg Nordsjö-projekt. Där vi arbetade med två olika case i Malmö. Det ena caset är E.ONs projekt Hållbarheten i Västra Hamnen som jobbar med smarta hem som kopplar oss smarta nät med förnybar elproduktion och e-mobilitet. Och det andra caset var den första kartläggningen som vi gjorde på flöden i hamnområdet. Och det här projektet la då grunden för ett nästa projekt som heter EPIC som är ett pågående EU-projekt där E.ON och Malmö stad och även Linköpings universitet är svenska partner i. Där arbetar vi med att jobba upp en samverkansplattform och en plats för att nätverka för de aktörer som finns i hamnområdet och även för att utbyta idéer och lära känna varandras verksamheter. Vi har tittat på vilken biomassapotential och vilka outnyttjade flöden som finns. Tittat vidare på det och gått lite mer på djupet, framförallt i E.ONs verksamheter men även på andra nyckelaktörer. För att med målet då liksom att skapa en industriell symbios i hamnområdet med fokus på biomassaflöden kan man säga. Få in mer bioenergi i flöden. Och framöver ska vi titta också på vision och strategi för hur man kan implementera de här symbiotiska koncepten i hamnområdet eller i andra områden också. Så de här projekten tillsammans nu då, både kopplingen med smarta nät kan man säga och kopplingen industriell symbios har lett till ett nytt projekt som vi fick beviljat för en månad sedan precis nu. Vilket heter delad energi och dubbel energi och det stora resultatet kan man säga till det projektet är att vi nu är
12 partners som jobbar i Malmös hamnområde. Så att vi har fått upp intresset och vi har industriaktörer som är med och arbetar aktivt i det här projektet. Vilket gör att vi kommer komma mycket mer till ett, inte bara studier utan även kunna göra tester. Och ja, jag kan lämna över till Mattias nu för det är väl där du ska berätta lite mer om. Yes, tack så mycket. Mattias Hortenvik heter jag som sagt. Vi byter plats så kan jag styra här. Jag är ansvarig för vårt Sustainable City-arbete vi har inom E.ON-koncernen eller inom E.ON i Nordic i stort. Jobbar ganska mycket med stadsutvecklingsfrågor men jobbar också med industrifrågor, industrikoncept i olika former. Och spillvärme, restvärmefrågor och så är ju viktiga för oss också. Vi har ganska mycket restvärme i Malmö redan nu men vi har också en hel del frågor som vi kan utveckla i hela värdekedjan kan man säga. Jag tänkte börja med att säga någonting om det som Ellen avslutade med kring Vinnova-projektet i sin helhet och inte bara våran roll i det. För att den bredd av insatser eller bredd av aktörer som vi har byggt upp nu till det här projektet borgar för att vi kan adressera ganska många frågor. Det är ingen tvekan om att vi har värme och energi som bas i fokuset. Men det finns också stora möjligheter att koppla på andra resursflöden och också den typen av metodik och arbetssätt som vi kommer utveckla och delvis har utvecklat redan. Kan man likväl angripa waste to energy lösningar för waste to food production, titta på fosforåtervinning i avloppsslammet, titta om många olika former av insatser som ligger utanför energi också. Men det blir på något sätt nästa steg i detta sen. Man kan säga att det som vi kommer försöka göra i hamnenområdet, det har en stark symbios mot staden i övrigt och vi kommer titta inte bara på hamnen utan också hela Malmö stad, för det finns en del intressanta spillvärme, restvärmeflöden ute i staden också som kanske har något bättre förutsättningar att komma in på nätet än de flöden som finns i hamnen. Jag tänkte försöka förklara det i kortet strax också. Men i sin helhet så har vi med E.ON, vi som jobbar väldigt mycket med energi, ja, och har fjärrvärmenätet i Malmö och jobbar med en hel del andra energirelaterade affärer. Vi kompletteras rätt så bra av Via Syd i projektet som jobbar mer med vatten och avlopp och som sitter på väldigt intressanta spillvärmeflöden från värmen i avloppsvattnet kan man säga. Och Sysav som har då avfallshanteringsanläggningarna och det är vi som är de infrastrukturella aktörerna tillsammans med CMP som sitter på hamnkapacitet kan man säga. Och där finns också länken till ny etableringar och hur den framtida ytan eller den ännu oexploaterade ytan ska hanteras i hamnen. Och sen runt omkring så har vi då både konsumerande industrier men industrier som också sitter på spillvärme som till exempel Nordkalb som redan idag har 200 gigawattimmar, ungefär ganska stora mängder spillvärme kopplat till fjärrvärmenätet. Och sen kunskapsbärande aktörer kan man säga med SLU, med Sustainable Business Hub, med VSB och med Linköpings universitet som gör att vi har nog de kompetenser och kapabiliteter vi behöver för att omsätta de här idéerna i handling nu förhoppningsvis. Och när man tittar lite mer konkret på vad vi ska göra. Och med vi menar jag egentligen E.ON till att börja med. Men det är så våra åtaganden i det här projektet och var vi vill verkligen förflytta oss. Så kan man säga att alla frågor originerar just kring spillvärme, restvärmefrågan. Men det är ingen tvekan om att de här olika värdekedjegrenarna som traditionellt sett finns i vilken energiproducerande verksamhet som helst med nät och produktion. De kommer in väldigt tydligt i de här frågorna. För det är
hur vi utvecklar temperaturdynamiken och vår förmåga att kanske ta hand om lite mer lågvärdiga spillvärmeflöden i fjärrvärmenätet som avgör hur mycket spillvärme vi kan ta om hand om, och det är hur vi utvecklar produktionsapparaten och hur mycket baslast vi har och lite som det ni var inne på, liksom hur mycket vi investerar själva, hur den balanserade riskportföljen ser ut kan man säga, hur produktionsstrategin ser ut framöver, som också avgör inte bara vår egen vilja utan de direkta fysiska förutsättningarna för att ta emot restvärme ordentligt. Och då kan man säga att just när det gäller rest- och spillvärme så jobbar vi på två olika delar. Och en handlar om att hitta de spillvärmeflöden som inte automatiskt går att stoppa in på fjärrvärmenätet för att de inte har tillräckligt hög energitäthet. Men som fortfarande kan bli väldigt intressanta genom att man istället investerar rätt så storskaligt i värmepumpar som producerar in på fjärrvärmenätet placerat på rätt ställen då. Och det gör vi primärt i hamnenområdet, för då kan vi klara av det. Men hamnen som redan nu besitter 90% av produktionen ungefär, där så finns det så pass höga, det är höga temperaturer för vi ska trycka ut det i hela Malmös nät, och det är höga differenstryck, och det gör att kraven på spillvärme är ganska höga i hamnen. Och sådana krav behöver vi inte riktigt ha längst ut i nätet. Det är det som gör spillvärmeflöden långt ute i nätet än mer intressant för oss kan man säga. Och den typen av temperaturdynamisk fjärrvärme som vi har försökt jobba med nu, där vi jobbar med 65 grader men där vi har en möjlig spädeffekt också. Så då kan vi tillåta oss att ta emot lägre temperaturer och med lite mer varierad kvalitet också. Och då finns det mycket bättre förutsättningar att ta emot från fler aktörer också. Så att det tror jag vi kommer kunna få till på ett riktigt bra sätt. Och sen avslutningsvis så jag tror att nästan hela projektet handlar om det som ni fint rundade av med i er presentation, att samarbete leder till nya idéer. Och det är de ännu outforskade idéerna, eller i alla fall den större spelplanen som vi besitter, som vi verkligen ska ge oss på i det här projektet. Så att, är det din eller min? Ja. Den är bredvid telefonen, så det kan vara det. Så att det är just det som jag tror vi verkligen kommer se när vi är färdiga mot slutet av 2017. Och sannolikt är det inte slut med det, utan då kommer vi förhoppningsvis kunna exploatera fler idéer. Tack för oss! Har vi några frågor? När kommer allting vara utbyggt och färdigt? Tänker du på den oexploaterade ytan? Ja. Ja, det är ju en Malmö stadfråga alltså. Ja. Ja, det beror på... Vad tror ni? Är det 5-10 år? Nej, det tror jag att det är längre sikt än så. Mm. Absolut. Det ska lite intressanta aktörer att etablera sig. Och det ska fyllas ut klart också. För det är fortfarande en del som inte är utfylld. Och vi har haft lite intressanta utmaningar där också. För man har hittat till exempel en grönfläckig padda som är rödlistad, som har satt stopp för vissa områden som inte kan exploateras som var tänkt och så vidare. Så det är utmaningar att arbeta med. Den var inte med på symbiosen helt enkelt. Paddan. Nej, det är den negativa effekten av studios. En fråga då? Utan att göra några utfästen, så när tror ni att ni kopplar in en helt ny spillvärmeleverantör? När det gäller riktigt stora flöden som är tiotals megawatt så kommer det vara via värmepumpssatsningar. Och innan utgången av det här projektet så tror jag att det kommer att ha skett.
Och alltså, inte bara investeringsbeslut utan också execution. Det tror jag. Ja, då tackar vi så mycket för ett intressant föredrag. Tack själv. Och då kör vi vidare till nästa och då ska vi över till matproduktion. Jag tror jag pratar. Med låggradig värme. Och då sparar vi energi också för han kommer inte använda någon mikrofon. Nej. Och det är Fredrik Indebeto, projektledare från ISS Recycle. Och Fredrik, jag har en liten, jag måste erkänna en sak. Jag visste inte vad spallation var för någonting. Nej, så jag har kollat det vet inte jag heller. Men nej. Du vet det så nu, kan du berätta. Jag vet det nu. Är det någon annan som inte vet? Ja, de flesta vet alltså. Jag läste i alla fall att det är som en bowlingbana ungefär. Det är det som händer med neutronerna när de protonen träffar kärnan. Protonen är som bowlingklotet och nej, tvärtom neutronen kanske. Det är en proton i varje fall som träffar ett stort mål och får massa neutroner att spallera. Ja, och då rör de sig med våldsam hastighet från varandra. Det är alltså en det är bowling. En jättelik bowlingbana. Ja, så det lämnar vi över. Varsågod. Jag tänkte bara, det är intressant att höra om restvärme. Jag har brottats med namnet under väldigt lång tid. Det blir ännu bökigare när man pratar engelska. Så att det här är på engelska och så pratar jag svenska för att göra det svårt för er. Men restvärme är ju knökigt därför att det är ju densiteten. Det finns ju väldigt mycket och det mesta restvärme man pratar om är den som är högvärdig. Och då brukar den definieras som över 80 grader. Gärna mer. Och allt annat under det är... finns egentligen inte kartlagt alls med samma noggrannhet. Men det kommer nu. Och utmaningen i det här fallet är att vi har förfärligt mycket som inte är definierbart då, det vill säga under 80 grader. I stort sett hela vår kyl eller restvärmen från kylprocesserna är låggradig. Det är över 250 GWh årligen som vi ska göra någonting med. Bara kort så är ESS den här forskningsanläggningen som byggs utanför Lund. Det handlar om, det är som ett stort mikroskop, väldigt mycket ljus, den är väl en 5 gånger starkare än de flesta ljuskällor vi har idag. Så att det är verkligen state of the art som är på väg upp. Ibland får jag en känsla av att man inte riktigt är beredd på regionen på vad som händer. Det är en jättelik anläggning som kommer i drift. 2019 är det sagt, jag tror kanske att det blir senare. Och när man valde Lund som site för det här så var en av de ledande argumenten att man hade så väl definierad energipolicy. Ungefär 10% av den operationella driften på ESS består av att leverera el in till anläggningen. Det är ungefär 270 GWh per år som vi använder för att driva anläggningen. Och översatt i den budgeten som var ungefär för 2 år sedan så låg det på 15 miljoner euro bara på elen. Och det är ju lätt att prata om, men när man bygger så ligger det på 18 miljarder i kostnad. Men driften är många gånger fler, alltså större i volym. Och då är ju den, alltså driftsfasen jättecentral. Och har man då en energilösning som står för 10% av det här och man säger har en avvikelse så slår det. Det blir långt mycket mindre forskning. Och det här hände nere i Genova bland annat. Får man stänga ner forskningen därför elpriset var för högt helt enkelt. Och då blir det väldigt dyrt. Så då hade man en väl raffinerad idé. Och det handlar om att man ska jobba med, och då var tanken att jobba med förnyelsebar elproduktion som man faktiskt satte på marknaden för sitt eget behov. Vindkraft var då angivet. Man skulle agera ansvarsfullt, responsible under hela tiden. Man har systematiska mätningar konsekvent och inventera hela tiden för att hålla ner volymen av el som förbrukas. Och sen skulle man då återvinna all energi som kommer från kylprocessen i form av värme. Och så blev ESS i Lund. Och det, då har det raffinerats vidare och nu är det faktiskt en policy, det är inskrivet och antaget och bestämt. Och så lite mer väldefinierat än så här. Men det är de tre benen som heter renewable, recyclable och responsible. Och egentligen är det ju ett slags energikoncept för vilken industri som helst. Och det här är ju resultatet. Och det kan ju, därför jag menar, om vi pratar om industrier så är det här egentligen intressant för vem som helst som använder energi. Den budgeten som låg för 3 år sedan låg på 15 miljoner euro. Och genom att ha
jobbat ganska aktivt i vår energidivision så har vi då lyckats skala bort ungefär 30% av det kostnaden. Och genom att inventera har vi ett avdrag på 1,5 genom att stabilisera eltillförseln och ta kontroll på den så har vi lyckats mitigera bort ganska mycket pengar, men framförallt så lyckas vi sälja en del av vår återvunna värme som är en intäkt helt enkelt. Så den kalkylen är väl, eller ja, den är ju ledd i bevis då. Den är ju intressant för vem som helst egentligen. Och det har ju varit poängen. Men det som är en utmaning och som fortfarande inte, jag ska säga, det är faktiskt inte riktigt löst fullt ut. Det finns så att säga en teknisk design och det finns en inriktning som är väldigt tydlig och jag ska redogöra kort för den. Men den näst största elförbrukaren är värmepumpar. Och det är ju väldigt intressant i spillvärme därför att så fort du jobbar med temperaturer under 80 grader, om man nu vill konvertera in i fjärrvärme, så vill man gärna anlita värmepumpar och de drivs av el. Och då blir ju COP:n i det här, eller förbrukningen på värmepumparna, helt kritisk och du måste avgöra i varje givet ögonblick. Och det, så fungerar det. Och i vårt fall så har vi, och det är ganska låga siffror då, men vi har 60 GWh el bara för att lyfta värme för att sedan avbryta mot fjärrvärmenätet. Och där kan ju frågan ställas om det är hållbart. Alltså, det handlar ju bara om att man ska ersätta en annan källa i så fall. Det är väldigt mycket el. Men då är det så här, då har vi en, man kan säga att vi har en robust design som är inskriven i det som heter Technical Design Report som är förberett för. Den bygger på att vi har ett antal flöden inne i här i stort sett. Men det handlar om att vi med två olika sorters kylanläggningar och värmepumpar lyfter vår överskottsvärme och får alltså en kyleffekt på driften. För det är ju det handlar om för vår del. För vi ska bara leverera en teknisk, robust lösning som ger kyleffekt på klystronen. Och det är ändå ner vid alltså plus 2 Kelvin. Och, så att det är känsliga system och det är väldigt viktigt att det här fungerar. Den lösningen innebär, och det kommer innebära, det är alltså blir en marknadsrisk därför vi måste köpa extra och väldigt mycket el. Eller, och då har vi utvecklat ett alternativ till den här tekniska designen och då, den har lite olika namn. Den kallas idag REC Solution. Alltså den bygger på det samarbete som vi har haft med bland annat E.ON och Kraftringen och ett par andra aktörer. Men där jobbar vi inte alls med värmepumpar utan vi tar vår den låggradiga värmen som vi har på ungefär 150 GWh, lite högre, som ligger på 55 grader. Och oraffinerat kör ut den till en lösning som hanterar den, som har behov för den här sortens värme. Och det är ju en tanke som känns förfärligt banal, men jag lyssnade på Lars Andén när det är om solenergi och Kyoto-modell som man pratar om, där man utgår från vad är egentligen behovet? Vad ska vi ha energin till? Sen väljer man teknik. Och lite samma modell är det egentligen vi har jobbat här utifrån. Om vi har 55 grader, vad gör man då? Ja, du kan göra fjärrvärme av det. Då konkurrerar du, vi har marginalprissättning bland annat. Då är ju det ett alternativ. Då får man en marknadsexponering och en affärsrisk som är ganska tung. Och det är ju frågan om en forskningsanläggning reder ut det. Eller kan man skriva väldigt bra avtal och lösa det. Så det finns modeller. Men utifrån ett annat perspektiv så känns det ju mer rimligt att använda energin som den är. Och ska man till exempel använda det i växthus om man nu det, eller man vill odla fisk som jag dividerat med innan, så är det ju inte 80 grader man använder. Det blir inte mycket mat av det. Utan det är ju 25-30 grader som är intressant. Så att den lösningen som är kalkylerad, framräknad och föreslagen, den är ju majestätiskt. Det är 10 hektar nya moderna växthus, det är 15 hektar av så kallad avancerad frilandsodling, som egentligen bara är en värmesänka, men även 1000 ton odling av fisk. Och det kan ju kännas väldigt visionärt eller helt huvudlöst, men jag har faktiskt fått väldigt bra respons. Det finns då både pengar, industriella aktörer, markägare, andra intressenter som verkligen ser att det här händer. Och inte för att det är så fantastiskt för ESS, utan för att den utveckling som sker i en sån enhet är applicerbar på oändligt många andra ställen runt om i världen där man har tillgång till både spillvärme i helt annan grad, men man har ett helt annat behov av att producera saker. Och då är den här resursen ganska central. En annan liten
detaljer man pratar om driva utvecklingen, så är det så att om du helt plötsligt får system som tolererar gränser på 55 grader till exempel, så kan du ersätta sådana energi, såna system med energitillförsel från helt andra källor. Du är inte beroende av förbränningsteknologi på samma sätt. Du kan jobba med direkt extrahering av solenergi till exempel, lagrad energi. Och det är i utvecklingsområden en väldigt intressant tanke. Så. Och vägen fram till det här egentligen har vi gjort via något, vi gjorde egentligen en slags inventering. Vi ställde frågan, vad skulle marknaden göra om man fick tillgång till 150 GWh, 55 grader värme. Där är den lågtempererade värmen vi tangerar nu. Så vi dividerar inte så mycket om den högvärdiga. Den har vi, det finns avsättningar för den mot fjärrvärmenätet, den är lämplig att lägga in. Stor energilaster. Och så fick vi ett antal svaranden, och det här är den gruppen som vi valde ut och som har jobbat med att ta fram den här så kallade räcklösningen då. Men det visar sig också att det finns väldigt mycket handlar om fjärrvärme. Får man 55 grader värme så kan man då konvertera det, precis som Mattias pekar på här, in i fjärrvärmenätet. Men det finns väldigt mycket annat man kan göra. Man kan prata om väldigt mycket om att extrahera näringsämnen som kväve och fosfor som är bristvaror. Man pratar om peak fosfor framförallt i jordbruket. Kväve är ett jätteproblem i avloppsrening. Man kan producera rent syre och rent vatten även för medicinskt bruk. Men även en del som pekar på vätecellsutveckling. Och sen naturligtvis lagring av energi. Men det som de flesta pekar på är just att det är lämpliga energikällor inom biologisk produktion av livsmedel. Och så här ser affärscaset ut, och då är det ju egentligen här det avgörs. Håller det här då? Vad händer om man har alla de här mängderna energi och pumpar in det? Och för det här ska fungera så måste man göra en jätteinvestering. Du är helt beroende av en tredje aktör eller ett konsortium eller någon annan utanför. Det är inget ESS kan driva det långt från core business som vi verkligen fick beskrivet. Och det är ingen som kommer ta det. Däremot så kan man ge ett väldigt bra erbjudande på den här energin. Och det finns dessutom ett ganska starkt intresse från marknaden, visade sig, att ge sig in i det. Så här ligger det. Det här kommer komma ut under hösten. Och då är det ett förslag. Och de aktörerna som väljer att svara på det här erbjudandet, de kan ju välja att jobba mot de här modellerna vi har utvecklat. Eller så kan man ju kanske göra något annat. Det får nog låta marknaden avgöra. Men vi har i alla fall tagit så pass långt framåt att det här faktiskt fungerar. Ja. Sen har vi ju, det här är mer min, hur vi har valt att ställa upp det mot varandra när man jobbar med en väldigt stabil, robust lösning som finns färdig på bordet. Så får man ett visst utfall i ett baseline eller TDR hos oss. Och så kan man välja att vara mer visionär och se framåt, och då kan man gå på det som kallas för direct solution. Men helt klart är det så att i de fall där man vågar ta steget framåt och inte förädla energin så våldsamt mycket mer, så får du tydliga goda effekter av det. Och i det här fallet så är det ganska uppenbart. Sen finns det andra sociala bitar i det här som man väldigt sällan kommer in på. Det är ju vad händer när man sjösätter sådana här system i form av till exempel nyskapandet av jobb, självförsörjningsgrad på mat, recirkulering av näringsämnen. Man löser våldsamt många andra problem. Och det tror jag man ska försöka ha med sig när man ger sig in i sånt här. Där har man egentligen de tunga skälen. Det här tror jag inte jag ska gå in på, men det här har funnits som jag kan säga, har varit med oss hela tiden. Vad är det egentligen för andra problem man löser genom att accessa restvärme i det här fallet, eller lågvärdig restvärme? Så det här är ganska kvickt summerat vad vi har hållit på med på ESS. Jag tror faktiskt jag kan stanna där, så håller jag tiden. Måste det finnas lite frågor? Ja. Jag har två frågor. Finns det inget scenario mitt emellan? Jo. Jo. Sen den andra frågan. Varför borde man inte inkludera växthusen redan nu i byggprocessen? Ja, det är faktiskt så att man... Det finns en slide här som visar hela vårt kylsystem. Det kan vara jättespännande att titta på det. Och beskedet är att håll inte på att fippla med vår design av kylsystemet. Så att egentligen är fastighetsgränsen på ESS har ju varit vårt område. Dit leds värmen och stannar där. Men
Nu är det så att när räcklösningen har vunnit så pass bra, kvalificerat sig så pass hårt in, så man har valt att senare lägga anskaffandet av värmepumpar. Det är väldigt mycket pengar. Man inser att en retur på 15 grader istället för 25 grader ger enorma vinster i kylsystemet och därmed sparar väldigt mycket pengar. Så man har tekniskt förberett för att kunna jobba med värmepumpslösning eller att leverera den ganska oraffinerat till fastighetsgräns. Så svarar jag. Vi är inne i systemet ändå. Hur viktigt är det med omedelbar närhet till exploaterbar yta för fiskodlingssammanhang och så för er? I vårt fall har vi haft tur där, för vi har en landägare som vill genomföra det här, och han ligger ju, tomten är angränsande till. Så att där har vi inga distanser, men vi, när vi räknar på det så pratar vi med ledningsförmåga upp till mellan 5-6 kilometer. Där är jag något besvärad av priserna för just ledning av varmt vatten. Det skulle man behöva jobba lite med, tycker jag. Det är väldigt dyrt. Tyvärr. Men är det så att man jobbar med lite mer med åkermark, så är det enklare än att röra i stadsmiljö. Det är enorma skillnader. Jag har en fråga också. Värmeproduktionen, hur ser den ut? Har ni en jämn värmeproduktion över året? Eller kommer allting på en timme liksom, och sen får ni ackumulera värmen? Nej, och vi har berört det lite här också. Att jag tror att en förutsättning för väldigt, väldigt många av de här restvärmefallen är att man har möjlighet att lagra värme. Och jag tror det är först där du får riktigt bra ekonomi, och där finns det goda möjligheter. Vi pratar om marklagring, det finns massa spännande utvecklingsområden där, men den vanligaste säsongslagen är berg helt enkelt. Och det har vi inkluderat i lösningen, det är ett ganska stort lager dessutom. Så att, det kan bli ett väldigt långt, så jag ska se om jag bara kan korta ner det. Det är politiskt och det är ganska svårt att driva sådana här processer internt i en forskningsanläggning där forskningen, det är dessutom forskningen vi pratar om, är överordnat allting, även hållbarhetsdiskussioner och liknande. Så att man är inte högst upp när vi jämfört med forskningen. Så att ett avtal däremellan kommer nog att styras så att det blir balanserat, men jag tror man kommer få slåss för det. Det vill säga, vi har en intermittens i produktionen. Det är ett faktum. Vi kan inte ta ett ansvar för att leverera energi. Det innebär att det kommer påverka priset. I gengäld så är det så att ju bättre kyleffekt vi får på vatten tillbaka, desto lägre pris behöver vi betala för. Så det finns en ganska tydlig symbios och en möjlighet där. Och än så länge har ju ECS varit väldigt framsynta med det här. Och lyckats ganska väl. Vi har ju startat en sån här workshop for sustainable science som har gått under 3 år nu och gett effekten av att faktiskt de andra laboratorierna har startat en energiavdelning. Även CERN. Det kommer nog snarare vända på det stället. Det kommer bli viktigare. Därför att det handlar om väldigt mycket pengar. Och det är översatt blir mer forskning. Så att det är en viktig fråga för ESS att hantera. Dessutom är det ju